Ja, Jakob. Vad tyckte du om matchen till att börja med? Ja, det är väl en ganska speciell match. De får en chans ganska direkt. Och det, jag vet inte, sätter väl lite prägel på matchen. Att det blir väldigt mycket bollande fram och tillbaka i stora delar av matchen. Men vi rider ut den första anstormningen väl och står för en väldigt fin första halvlek. Så andra halvlek är väl kanske inte lika bra prestation. Men i slutändan så försvarar vi vår 2-0 ledning till förvisso 2-1. Men vi försvarar ledningen och vinner matchen. Vi var ju inte med på Cypern, så okej, tar jag gärna lite frågor om det också. Vad tyckte du om den matchen till att börja med? Ja, går ju kanske inte att sticka under stolen, men vi får lite av en mardrömsstart. Och det är klart att det var väldigt tungt, men vi går in i... Går in i halvtid och jag får all möjlig support från liksom tränare, spelare, Alex, Nikos och André stöttar jättemycket. Och vi går ut i andra halvlek och jag tror många säger i halvtid liksom att kom ihåg bara att vi gör det vi älskar liksom. Och det är väl lite den, även om det såklart är nervöst, så går vi ut och vinner andra halvlek och vinner dubbelmötet. Ja, du fick ju göra en väldigt snygg assist också, vilket det hjälpte säkert, kan jag tänka mig. Så är det. Det var väldigt skönt. Men det var väldigt skönt liksom för mig, för att det gav liksom någon slags kvitto på att jag förvisso med hjälp, men det behöver man alltid, lyckades klara det psykologiska testet också. Jag vet att det var många som såg det inlägget som Nikos gjorde på Instagram. Så jag vill gärna fråga lite om det. Om din relation med till exempel Alexander och vilket, vad för typ av stöd han har gett dig och så. Hur skulle du beskriva er relation? Jag skulle säga att den är väldigt, väldigt god. Det är en otroligt fin människa. Och det är ett rent nöje att få träffa honom varje dag. Han är alltid positiv, han är alltid glad. Han hjälper alltid om det är någon situation på träning som man kanske bör diskutera, så är han alltid där och kommer med bra feedback. Samtidigt som han också alltid stöttar vid alla matcher, och det hoppas jag att när han känner från mig också, för att, men jag antar att det är ömsesidigt. Och ska jag också säga att liksom, nu är inte Tommy här, men den relation jag har till de andra målvakterna, och då inkluderar jag Tommy också i det, samt Nikos, den är väldigt god, och det gör det till ett rent nöje att få komma hit eller till Kaknäs varje dag. Nu var Alex och André inte med när jag hade mina hjärnskakningar till exempel, men Tommy och Nikos stöttade mig genom det hela tiden, och nu när det är lite motvind kanske, som alltså inte nu som helhet utan snarare om det kommer lite motvind här och nu, då finns alltid Alex och André och Nikos där och stöttar. Och även Tommy om man skulle vara. Gruppen, har du hunnit kolla något på den? Conference League-gruppen? Ja, jag satt och kollade lottningen med Hjalmar. Och det är klart att drömmen hade ju... Det hade ju varit en dröm såklart att få möta West Ham såklart. Fiorentina likaså. Men... ja. Men... jag tycker gruppen är väldigt, väldigt intressant. Det ska bli roligt att få möta de här lagen. Det känns som också som att vi ska liksom kunna
Ja, men vi ska... Det blir roliga matcher att spela, så säger jag. Är det någon av dem som du ser fram lite extra emot? Det är klart att Gent, om man nu uttalar det så, det är liksom en klubb som man kanske följt mer än de andra två liksom i Europa. Det är en klubb som har haft väldigt... hållit en väldigt hög nivå under en tid, så det är klart att det ska bli roligt att liksom se hur man kan möta sig mot dem. Sen ja, Molde ligger väl på kusten och är en vacker stad där framme. Och det ska bli väldigt roligt att få åka till Irland och uppleva den fotbollskulturen. Skitkul, tack så jättemycket. Tack. Sådär, Hjalmar. Mm. Vi kan ju börja med, vad tyckte du om matchen? Ja, men helt okej. Första halvlek är väl fullt godkänt utan att vi glänser spelmässigt. Men vi är effektiva, vi leder med 2-0 halvtid, så det finns väl inte så mycket att säga om det. Vi snackar om att komma ut med lite mer boll och spela lite mer vårt egna spel i andra halvlek. Vilket vi gör stundtals. Vi håller det ganska bra, kontrollerar det ganska bra. Men vi skapar lite för lite, kan jag tycka. Så ja, när de gör mål där, så blir det ju lite onödigt stressigt. Spelade Elfsborg ungefär som förväntats? Ja, vi snackar in om att det är ett lag som gärna ställer om mycket och är ganska raka, vilket de ändå är till stora delar. Så nu har vi skickliga spelare som kan ju spela boll också. Liksom. Så ja, absolut, det är ett lurigt lag. Du fick ju ett mål igen också. Kan du ta oss igenom det? Mange serverar en perfekt boll som alltid, och då gäller det att vara på rätt plats bara, och då får en bra timing, och den sitter ganska väl placerat i hörnet där, så det är ett bra mål. Var du nervös i slutet? Ja, det blev ju lite stressigt faktiskt, men det kändes ändå som att vi hade någorlunda koll på det, men det kändes lite onödigt liksom. Det kändes ändå som att vi hade kunnat kontrollera det ännu mer, trots att de gjort mål och får medvind och allt. Men det är också naturligt att de pushar på ännu mer. Din mittbackspartner Isak Hien har ju nu sålts och även fått debutera för Verona. Hur mycket påverkar det laget? Jo, men det är klart, jag och Isak hade ett jättebra samarbete och jag saknar han redan. Jag får in Mackan bredvid mig som är en gammal landslagsspelare, och han var MVP här för 3 år sedan. Så det är ingen nedgradering, så verkligen inte. Mackan gjorde det bra idag, och han kommer komma in i det ännu mer. Och jag och han kommer lära känna att spela med varandra. Så det kommer gå galant. Ja, det var min följdfråga där. Känner du att ni är samspelta redan, eller är det en bit kvar? Ja, men någorlunda. Sånt där växer ju fram såklart också. Så det går väl inte att begära för mycket att vi ska vara lika samspelt som jag och Isak var vid slutet. Men med det sagt, så när jag och Isak började så var det inte super samspelt heller. Så ur den aspekten så såg det ändå väldigt bra ut, kan jag tycka. Och Conference League-gruppen. Jakob berättade att ni såg den lottningen tillsammans. Vad tycker du om lagen ni har fått? Men det är väl inte den charmigaste gruppen kanske man kan tycka, men sportsligt så är den bra. Vi har väl någorlunda bra chanser ändå och skaka lagen. Exakta chanser på att gå vidare vet jag inte riktigt, men det känns inte som att något lag är omöjligt. Framförallt här på en plan, då skakar vi nästan varenda lag, så det blir jäkligt spännande, och vi är förväntansfulla. Hur taggar man igång efter en match som den på Cypern som nu var väldigt nyligen? Hinner man liksom ställa om till matcher som Elfsborgs matchen? Ja, den på Cypern var för 6 dagar sedan, och 6 dagar mellan matcherna är rena lyxen för oss här om man kollar till sommaren. Det har vi inte haft på länge, så jag i alla fall känner mig rätt utvilad till den här matchen. Vi har till och med hunnit ha riktiga träningar mellan matcherna, vilket vi inte har haft. Så det känns som vi har förberett oss bra och återhämtat oss bra. Skitbra, tack så jättemycket, Hjalmar.